Gott folk, välkomna tillbaka. Det är äntligen dags att få reda på vem som följer med oss till finalen i Stockholm i årets kock 2016. Det har varit en lång dag för det tävlande. Startade klockan 07.00 med Johan Larsen i kök nummer ett. Då stod han och hackade bak och skalade sina grönsaker och gjorde all sin mise en place han kunde. Sen fram till nu har vi faktiskt fått se fantastiska maträtter. 9 stycken av väldigt, väldigt hög kvalitet. Och vi är väldigt nöjda med resultatet. Vi ska inte dra ut på det för länge. Men först innan vi gör det så har vi lite pris som vi ska dela ut. Och det är inte så litet, utan det är tänkt att vi ska dela ut det till årets unga lokala kockelev. Eller årets unga förmåga. Och det är Arla och Sveriges bästa bord som står bakom. Jag välkomnar upp Monica Sander och Stefan Holmström. Jaha, här står man. Oj vad folk det var. Det är otroligt kul att få göra den här prisutdelningen på Årets Kock, som är den absolut finaste vi har i gastronomisk tävling i Sverige och betyder väldigt mycket för vår bransch. Jag representerar Sveriges bästa bord, som är en restaurangguide som finns på nätet, och vi har en stipendiefond där vi försöker hjälpa till med tillväxten i vår bransch. Vi har en stipendie i år på 10 000 kronor som går till en ung kocktalang. Och kan bara nämna som hastigast att vi har delat ut det här i väldigt många år, i säkert 25 år. Och en av de första som fick det var Tina Nordström, som ska efterträda mig här på scenen. Och hon begav sig till French Laundry i Napa Valley, San Francisco. Och skaffa sig praktik där, så att man kan använda de här pengarna till mycket roliga grejer. Monica, ska du läsa en motivering? Ja. Diplomet tilldelas då årets unga kocktalang. Och innan jag säger vem det är ska ni få höra motiveringen. Årets stipendiat har genom sina höga ambitioner tillsammans med ett ansvarstagande visat att hon är en gastronomiskt framtidslöfte som redan nu levererar på högsta kvalitet. Johanna Lind. Grattis Johanna. Tack. Och det blir blommor också. Alltså, jag glömma. Johanna, du kan väl tala om för publiken var du finns till vardag. Jag jobbar på Bokeria i Stockholm vid Östermalm. I varmköket jobbar jag. Ja. Vi från Arla önskar dig ett lycka till i framtiden. Ha det så bra nu. Tack så jättemycket. Lycka till. Ja, för att kunna dela ut priset till vinnaren idag så behövs det ju lite tävlande. Vi tar in de tävlande. Jag är med Johan Larsen. Anders Jonsson. Danny Falkeman. Fredrik Persson. Daniel Mullen. Jesper Bogren. Fredrik Andersson. Jimmy Eriksson. Och Jonathan Kasche. Där har vi dem 9. Stor applåd. Väldigt duktigt. Bra jobbat. Fantastiskt god mat ni har lagat. Det är alltså så här att en går vidare direkt idag. De andra resterande får vänta till den 24 november. Eftersom vi har final. En semifinal till nästa vecka den 17 i Karlstad. Då får vi en vinnare till, och sen så har vi alltså de 6 bästa tvåorna som sen går vidare till final. Alla har fått en poäng idag, och de poängen jämförs sedan då med Karlstad semifinalen. En vinnare direkt idag. Och de som bestämmer vilka som går vidare, det är givetvis vår härliga kompetenta jury. Här kommer de. Stefan Karlsson, Årets Kock 95, SK Mat och Människor. Paul Svensson, Fotografiska restaurang Stockholm. Malin Söderström, restaurang i Moderna Museet, restaurang Hjärta Stockholm. Henrik Nordström, restaurang Lux i Stockholm. Maria Hovendahl Svensson, bonde medlem i LRF Skåne. Juryns ordförande Fredrik Eriksson,
Och ett skock 87 från Långbo värdshus. Håkan Törnström, Törnström kök, Göteborg. Jonas Dahlbom från Åre. Peter Giskog som skock 2006, Matrin, Slottsparken, Malmö. Monica Sander från Arla. Och Stefano Catenacci, hovtraktör, operakällaren. Då har vi juryn som har suttit och ätit massa härlig mat idag. Sist skrivit... men inte minst ska vi inte glömma bort metodjuryn Ulrika Brydling. Oh, förlåt, har jobbat hårdast idag. Förlåt Ulrika. Vinnaren bakom allt, hörni. Ja, jag ber om ursäkt. Det var... Men den som ska tala om vem som har vunnit är juryns ordförande Fredrik Eriksson tillsammans med Tina Nordström. Välkommen upp. Det blir mycket. Mickarna. De har dem. Välkommen fram. Ska vi bara lösa ska vi se. Mikrofonerna? Så här. Där ligger de, ja. Det är väl härligt så här direktsändning. Ingenting ska flyta eller för lätt. Så, ser ni er? Varsågod. Hallå. Jag tror vi får hålla oss här nere, Tina, annars kommer de här killarna se vad jag ska läsa upp sen. Ja, ja men absolut. Och de har liksom långa ögon idag. Ja. Jag vill börja med att tacka LRF för detta fantastiska värdskap. Jag måste säga att den här utvecklingen i den här tävlingen Årets skock är... Det blir bara bättre och bättre. Det är lite Melodifestivalen. Och... det här med bonden och kocken, att få gå runt här och träffa producenter i lugn och ro är en fantastisk grej när man lagar mat. Sen som helsingborgare så måste jag ju också liksom trycka lite på att en final här i Helsingborg hade ju varit extra coolt, eller hur? Så vi hoppas på det. Men tusen tack än en gång LRF för idag. Okej, tack så mycket. Det var jättetrevligt att vara i Helsingborg. Jag vill gärna tacka restaurangskolan som har skött sig fantastiskt och serverat strålande och varit duktiga assistenter i köket. Stort tack till er. Vi behöver er i framtiden. Stor applåd. Självklart till Helsingborgs stad och Rickard Nilsson som är en av årets kockar har varit med och varit initiativtagare att vi fick en semifinal i Helsingborg. Final kan vi titta längre framåt. Tack alla LRF, tack alla ni i publiken som har kommit hit och stort tack till en fantastisk jury och framförallt alla duktiga finalister. Det har varit en väldigt bra semifinal. Vi har en tydlig vinnare. Vi har också några tydliga andra pristagare som vi inte kommer blotta. Men dagens vinnare. Som går direkt till finalen i Stockholm 2016. Med en tydlig grön linje, modernt balanserad mot huvudråvaran, har denna rätt en lekfullhet som är fräsch och skapar harmoni både för ögat och gommen. Dagens vinnare direkt till final. Grattis, Jonathan Karse! Jonathan Karse, kök nummer 3, tävlande nummer 9 idag som går direkt till final i Stockholm. Fantastiskt bra jobbat, har du fått härliga priser också. Vi ses i Stockholm den 11 februari nästa år. Stort grattis! Tack för idag. Vi har fått uppleva fantastisk matlagning och smakat underbart härliga rätter. Idag gick Jonathan vinnande ur striden, men det finns fortfarande några platser kvar. Ja, alla 8 platserna ska fyllas. Det var 600 besökare här idag på arenan. Väldigt trevligt att ha haft alla er här.
ett stort tack till Arla och LRF givetvis för det här arrangemanget. Vi ses igen på tisdag i Karlstad. Då är vi tillbaks. Semifinal nummer 2 årets kock 2016. Ha det bra så länge.